Som sagt, Svensk nationell datatjänst. Och eftersom du nu vet då att vårt uppdrag är att samla in forskningsdata från forskare. Idén bakom var helt enkelt är att om man har ett forskningsprojekt. Jag brukar ta som exempel ett av mina absoluta favoritprojekt från Lunds universitets kyrkliga arkiv. Där de hade en undersökning och skickade ut till församlingarna om begravningsseder. Svensk begravningssed under 1990-tal. Vansinnigt spännande. Kan jag rekommendera för alla som är intresserade av svenska begravningsseder från förra årtiondet. Men det är inte det är inte någon form av forskning som går att göra igen. Har man gjort den på 90-talet så går det inte att göra om nu. Och därför så tyckte då vetenskapsrådet att det fanns en anledning att på något sätt långtidsbevara och tillgängliggöra sådant här material. En annan tämligen god anledning är också att det är offentliga medel som används för att ta fram de här forskningsdata. Och det vore ganska mycket slöseri om man är tvungen att ta fram samma data om och om, om igen för varje ny primärforskare eller forskargrupp. Vi har på SND en ganska omfattande katalog med olika former av forskningsmaterial. Vissa är väldigt, väldigt små. Andra är väldigt, väldigt stora. En del är helt okända som de svenska begravningssederna. En del är mer kända som undersökningarna. Men man kommer åt det här materialet, eller man kommer åt katalogen via vår webbplats www.snd.gu.se. Dit man då surfar och har en enkel rättfram sökingång. Det är fritextsökningar i abstrakt, det är nyckelordsökningar, det är naturligtvis sökningar även på rubriker och syften och en del annat. Om man då är intresserad av någonting, man söker någonting, så får man upp katalogpost. Jag ska komma till de katalogposterna. Jag ska ta lite grann, framförallt eftersom jag tycker om illustrationen här. Vi har alltså ursprungligen främst samhällsvetenskapliga forskningsdata. Lite grann beroende på att vi har en historia som går tillbaka till 80-talet som svensk samhällsvetenskaplig datatjänst, som först 2006 fick ett utökat uppdrag då att arbeta även med humaniora och med medicin. Och personligen tycker jag att det mest spännande med det här är också inte nödvändigtvis vart och ett av områdena, när jag är humanist som bakgrund, men när man kan också kombinera de här och titta på områden i skärningarna mellan de här. Vad händer om man kombinerar forskning om svenska begravningsseder med somundersökningarna till exempel? Där har ni bakgrunden. Nu ska jag vara helt självfalligt föra över er till mina favoriter. Och den första favoriten jag har här är Gallup-arkivet. Som vi fick som donation. En stor mängd med frågeformular och rapporter från Gallup-institutet när det fortfarande var ganska ungt. Det finns även det pressmeddelande korrespondens. Och under 2012-2014 så fick vi pengar från Riksbankens jubileumsfond för att digitalisera det här materialet, vilket vi gjorde i samarbete med Göteborgs universitetsbibliotek. Och de kommer allt eftersom nu blir färdiga med det här alltså att läggas ut på vår webbplats fritt tillgängligt så att man har en möjlighet att titta på de här gamla undersökningarna. Och det är ett helt outforskat material så att vi ser ju fram emot att mängder av forskare nu kommer att titta på det här. Och alltså det finns ju ingen möjlighet naturligtvis att gå igenom hela materialet här, men jag har ju favoriter, inklusive en undersökning av tvålsituationen inom detaljhandeln som är mer spännande än man skulle kunna tro.
Om ni ser och september till oktober 1942, vi är alltså inne under krigsåren, så att det finns ju en anledning att fundera över det här. Också under kriget en väldigt relevant fråga, och man kan se tydliga skillnader också, Stockholm mot Göteborg. Den här tycker jag är något som borde återupptas. Om hövligheten på spårvagnar och bussar. Jag åker spårvagn varje dag. Jag vill gärna se fler sådana undersökningar nu idag så man kan jämföra med hur det var 1944. Naturligtvis en populär fråga. Den här dyker ju upp sen år efter år efter år. Finns i sommarundersökningarna nu också. Rikssom tittade på de senaste. Där finns ju frågor om inställning till boklån på bibliotek med. Och förlåtligen en möjlighet att titta historiskt över utvecklingen då. En annan liten favorit måste jag medge, med korsord, schackproblem, serier och följetong. Och slutligen för de som är mer intresserade av om det här är data, så är väl då metadata eller metagallup, där vi har en gallupundersökning om gallup. Ett material som jag alltså kan rekommendera att ni kommer och besöker vår webb alltså, och tittar på. Också några av studierna här för att illustrera lite grann vad det är vi har och hur det ser ut. Den svenska ortnamnsförteckningen från 1980. Och här har vi då lite olika nivåer på tillgänglighet. Beroende på vad vi har för avtal med de olika lärosätena som har deponerat materialet. Antingen så är det fritt tillgängligt, man kan ladda ner det från webbplatsen. Vi har stora mängder av GIS-data från Östergötland till exempel som det är bara att hämta hem. Man kan också behöva registrera sig eller i värsta fall faktiskt lämna in en beställning på materialet så skickar vi ut det. Som litteraturvetare tycker jag att undersökningen av populärfiktion med den här ett par decennier gammal dags att återupprepa en undersökning som tittar på hur människor läser populärfiktion, vad de tycker om den. Att jämföra 2013 med 1984-85 skulle vara riktigt intressant. Jag är säker på att Twilight kommer att vara mer populärt nu för tiden till exempel. Och ni ser också att det finns lite olika metadata som finns tillgängliga. Vi kräver ganska omfattande dokumentering av de här studierna som läggs in då, så att det ska vara lätt att hitta och lätt att se vad man kan använda och jämföra med varandra. En släkting till begravningssederna är den stora undersökningen om svensk kyrklig sed. Och som då går ganska långt tillbaka i tiden, där de intervjuade äldre människor om hur det kyrkliga livet var och hur församlingslivet var. Och den här undersökningen har då genomförts med jämna mellanrum eller mer eller mindre jämna mellanrum och har resulterat i ett väldigt omfattande material. Vi har fått en släkting till en slags uppföljare med någonstans i närheten av 11 000 intervjuer som vi på något sätt ska försöka sätta ihop så att det går att hantera. Någon måste läsa igenom de 11 000 intervjuerna först, misstänker jag. Jag tänkte bara nämna inom parentes också. Den unisona sången inom folkrörelserna i Sverige 1850-1920. Jämte den agrarhistoriska databasen så är det en av mina kollegers favoriter. Och jag fascineras av att någon har tagit sig tiden att gå igenom det. Alltså forskargärningarna bakom de här datamängderna är enorm. Cirka 17 000 sånger som har gått igenom och klassificerats. Och slutligen så är det också så att vi har material som inte är vårt eget, eller som inte tillgängliggörs via oss, men som ändå finns med i vår katalog helt enkelt därför att vi vill att det ska synas, vi vill att man ska hitta det. Och vi har lite grann som mål också att
göra SND-katalogen till en av möjliga ingångar för forskningsdata överhuvudtaget i Sverige, oavsett om sen vi är de som förmedlar det eller om någon annan förmedlar det. Och just i det här fallet då så råkar det också vara så att SND bistår Svenskt hällristningsforskningsarkiv med att förvara rådata bilderna på hällristningarna och hjälper till med förmedlingen där, för att de har inte riktigt de dataresurserna som behövs. Det här är i korthet några av studierna i SNDs katalog som är, tycker jag då, efter att ha funderat själv, delar av ett digitalt kulturarv så som det förekommer då i form av forskningsdata. Och jag välkomnar alla till webbplatsen att se efter om det finns någonting som kanske roar er eller på annat sätt intresserar eller är till nytta. Tack så mycket!